Okej, nu kör jag. Oj jävla. God dag och inte god dag. Det är bra dag. Alla dagar är bra dagar såklart. Men när vi har en Rasmus Hakar. Det här är inte så bra däremot. I morse, eller inte morse, nej. Precis innan vi åkte tåget hit till Linköping, så skulle jag göra en kong på en kongline eller någonting på en byggställning. Gick inte så bra som ni ser. Skrapa upp hakan. Kongen varit lite fucked up va? Ja, jag fick ingen grepp typ, och då var det typ dive roll fast ändå inte, för du kom inte över så att du kunde liksom inte göra dive roll, men du divade liksom. Men utan att eller jag tog i händerna och sen så landade jag rakt på hakan, så inte så bra. Den som satt i bilen där, så jag visste att vi vloggade, så hon ledde mot kameran så där, så nice. Ja, men det som är bra idag är att vi ska till Jump i alla fall. Det gör dagen bra, så nu kör vi Jump tycker jag. Och sen där kött så vart ett stort, så vi vart lite så här tveksamma om vad ska vi dra in till, typ akuten eller något eller? Alltså bara nej. Ja, vi drar till Jump istället. Nej, kanske. Det svider ju lite som att det är uppe då. Är det alltså nu? Ja, det var precis när vi åkte hit. Men gud. Så det är ganska nytt. Jag bara sätter sporttejp. Ja, men gör det. Skitsnyggt. Bara så att du sitter kvar. Så, okej, håller du där? Fett snyggt. Så. Så, tack så mycket. Jag bara ser till de andra där inne om du har gjort. Ja, då. Känns det som att du sitter lite, eller? Jag tror det sitter kvar i alla fall. Jo, men tack för hjälpen i alla fall. Snygghetsskala, 7-7. Nej, jag är så snygg. Ser ut som skägg faktiskt. Okej, warm-up klar. Vi ska köra foam pit. Sen blir det double sub på supertrampen. Där ska jag dra idag. Annars är det ingen lycka då. Nu är vi fan bajs då. Jag kör pistol flip. Det blir side, snap, snappen och 360. Och sen side. Let's go! Kommer typ runt med den här. Fan, jag kommer ju runt nacken. Jävla fett. No learn typ. Alltså, gate tramp rules då. Okej. Dags att köra front och massa spin. Let's go. Ja. Böjer lite på benen fortfarande, men annars är det ganska bra. Helt raka ben. Då är jag jäklar. Hej. Fick en lite skumgummi i ögat också. Ja, det är inte nice. Det värsta är när man får i halsen så. Oh. Den här kliar lite också. Jo, det visar mig att vi fick lite uppgraderare från Jump här inne. Personalen hjälpte mig i alla fall att fixa en ny sån här under. Det är bra att den håller lite bättre, men det kliar som fasen här. För att det är svettigt och sen klistrigt från tejpen så. Nej, det går ju inte. Jag vet inte vad jag ska göra, jag bara kör då. Double side med sån här. I droppet då. Ja, kör. Jag tror jag sträckte mig alltså. Fan vad jag drog isär bena. Den där var inte snygg heller. Jag kör typ double front full eller någonting. Clean! Smackar i ansiktet i formet va? Som att jag inte har smackat i ansiktet ordentligt eller något här. Foam pit är inget mot asfalt har vi lärt oss. Nej, ja, det är skillnad hos dig hakan i foam pitten och slår hakan i asfalt kan jag säga. Det blir inte ett stort jävla hål i hakan på det här eller vad? Det blir hål i gropen sen. Trip side attempt. Testa det på snowcamp, land på nacken. Nu jävlar ska vi köra. Av sidan ju, av ryggen. Åh jävlar! Hey. Mörk. Det var tur att jag hann med att göra trippen där alltså. Bara rätta till den här lite innan och kör lite. Så du inte lossnar middag. Nailed it, landed. Eller inte riktigt landed, men i alla fall. Committed. Oh my god, jag såg ingenting! Det har varit en front! Snöfront istället! Vad fett ändå! Här vill vi köra kongainer. Kör en kongainer. Det går lätt då. Går det att ta lite fart här? Allting går om man vill och vågar. Och käka ostkaka. Jag vågar käka ostkaka, jag är en man. Jag är ett lejon. Ja, ah, ser du? Det var ju kongainer-ish. Vi kör igen i samma klipp, fast igen. Det går ju inte. Hur var den? Jag tror den blev bättre än förra. Good yes! Ja, sen gör du kong upp där. I sprinten körde kong in där. Wow, det såg med den benen. Ja, vi kör därifrån. Ja, jag kör härifrån. Yep. Kong in där. Yep. Det har varit lite för mycket uppåt på benen. Ja, jag tappade byxorna också. Jag vet inte ens knut i dem. Det kan vara därför. Okej. Okay. Fet line jag gjorde så här. Round off, back, full. Full. Eller ja, full. Ja, ni får se. Jag är så jävla dissig från första linjen, men bara följ efter. Ja,
Jag tänkte göra dubbel, seriöst. Double front? No way. Fan, sjukt. Ja, vi ska pröva att köra en double frontline. Ni ser Joel göra det här förra jumpvideon. Jag har aldrig gjort det, men vi ska pröva att köra double frontline. Det har varit ingen line. Det ser som att målat dig med såhär, en pensel såhär. Jo, men jag tycker det här är fint. Min haklapp kallar det. Jag har ju inte samma funktion som en haklapp, men det är ju en lapp på hakan, så en haklapp är det. Det är slut som fan. Vi kör en double frontline, jag med. Nice. Yes, det är fan så nice. Thumbnail. Jag var inte ens beredd, jag skulle bara ta emot mig, så gick jag in i så här rondaten. Jag fick så jävla snabb, så jag hann inte med att tänka vad jag höll på med. Discolamporna den här gången igen. Både lite och inte lite, alltså. Det är nice, coolt så här. Men alltså, det är inte bra när man typ ska dra bangers och shit. Men vi kör alla någon flip här, något önskemål. Back to front. Back to front. Ah, sketchy. Ja, det funkar i alla fall. Fötter alltså! Jävlar! Okej, jävligt fet sesh avklarad. Ganska bra sesh i alla fall. Snygg double back av Marcus. Ja, jävligt fett. Sen satt jag kind, eller low key pistol flip. Nästan committed till triple side. Japp, jag kom över ryggen. Jag vet inte om vi filmade på filmen, en kom över ryggen. Jo, jag vet inte om vi filmade, men han gjorde det i alla fall. Tyvärr så hade jag den här jäveln hela dagen, men jag vill inte kommentera så mycket åt efter liksom. Man vet inte att det kommer att hända liksom. Shit happens liksom. Den jag... Du gick aldrig här. Den jag alla väntat på. Eller jag vet inte fan vad ni väntar på det här. Jag väntar på att se mig i kallingar. Nej, men se hur det här verkligen ser ut. Jag vet inte om jag tar med det i fan eller inte, men det får ni se. Det här är liksom, alltså, känsliga tittare, ni varnas för det här. Kolla inte om du är känslig för blod eller sånt, för jag vet inte hur det ser ut. Ni behöver inte liksom, ni behöver inte pausa, eller ni kan låta videon rulla. Ja. Bara ni liksom, inte kolla bort, och sen säger vi, nu kan ni kolla, då kollar ni igen. Titta bara bort från skärmen, vi ser till när ni kan kolla. Okej, nu kör vi då. Så ser det ut. Oj, jävlar. Är det djupt? Om man jämför med skrapsor så är det. Då är det ju. Fett djupt. Men man kan inte se skelettet så. Nej. Nej, men det är stor här ju. Ja, jo, det är ju inte så mysigt. Nu kan alla ner titta tillbaka som inte vill se. Nej, som så där. Ni såg att det ser ju inte jättebra ut. Kanske ska kolla upp det där. Är det någonting man ska sy kanske? Jag vet inte. Men, ja, det får komma hem och så får du snacka med farsan. Ja, det får vi se. Jag gör sådär som ni inte ser när jag tittar upp eller någonting. Men jag måste bara kolla på det själv. Nu får okay. Titta. Så, vad skulle jag säga? Ja, jag vet inte vad du skulle säga för någonting. Vad fuck skulle jag säga? Just det. Kör inte warm-up för warm-up. Jag rekommenderar inte för att få. Eller sesh för sesh kanske rätt sagt. Träna inte innan ni ska träna, för då slår ni ihjäl er. Lär er vara coachen. Lär er vara coachen, kolla inte. Ni får inte se det längre, ni hade en chans. Okej, så nu är vi ute och kör lite flips vid busskura. Jag känner mig polianski som fan. Velox Freedom tror jag. Och sen, ja, det är väl det. Ja, jag känner mig snowcamp som fan. Ja, rappar olika team, eller Andy. Ja, det här är liksom trampoline park team, det här är freerunning team bara. Ja, vi kör lite flöt tycker jag. Japp. Yep. Filma lite flöt också. Japp. Yep. Ja. Okej, jag börjar med första tricket. Kör en handvolt som i förra vloggen. Joel vet inte vad vi pratar om, för han var inte med när jag gjorde det. Det var när du var inne på toa. Ah, just det. Men kör en handvolt eller vad? Sketchy. Det är den här tröjan då. Lite så säg och fet så den bara... Upp i ansiktet. Oj, här har jag blodat ju. Får tvätta den här tröjan när jag kommer hem sen. Blodat på snowcamp och på armen. Nej. Fan också. Oh, som backflip. Det är jättekonstigt att göra så här flötflips när man precis nyligen har hoppat studsmatta. Liksom studs, kommer från studs till så här stumt. Jättekonstigt. Och knaka fullt på bussen förut. Ja. Jag vet inte om jag fick med så mycket, men det var liksom, det var fullare än fullt. Då är det fullt. Ja, jag slänger in ett klipp på det här då. Fan, vad fullt det var. RIP klaustrofob. BR va? Säger ja, klaustrofobia. Ja, de skulle få ångest gånger tusen. Nu är det lugnare på tåget i alla fall. Ja, det tror jag. Jävla hungrig alltså. Börjar flingor och propod. Mätta mag gör doktorn bra för laget.
Vi tar hissen, för vi är coola. Vi grabbar från Hipstad. Fan vad coola. Just det här. Jo, välkommen till Jos hiphopskola, jag ska lära er och Samer som var coola. Killarna i Rosengård, Mjölbygård, Prästgårdslin. Bara, no fun of this. Fan, den är inte vansig. Slå i knät. Just det, nu kan vi till och med nämna här. Kan vi visa vart jag slår i här? Jag ska visa min line här. Jag står här uppe, underbar, ner där, så. Kong över här, kong över här. Och sen här, när jag gör den här kongen här, slår jag ner här. Slå i ansiktet i asfalten här. Och rippa upp hela hakan. Ingen blodfläck i alla fall. Det handlar inte blöda tror jag inte. Bara skrapa upp skinnet. Ja fy fan, och så är det sådana här kobbelstånd. Och här med det här. Ja, räfflad. Och sen bara smöka rakt in med hakan och bara glider. Kapär. Glider fram med hakan också. Skrapar upp hela skiten. Filma arslet. Hela skiten. Okej, så nu har jag tänkt avsluta dagens vlogg, eller? Japp, yep. Nu börjar det bli mörkt som fan på kvällarna, så nu står vi här i mörkret. Ja, ni ser att det är ganska mörkt, men vi har den här lampan bakom oss som lyser upp oss lite. Och så den här himlen skapligt blå i alla fall, så vi får luta lite underifrån, men jag hoppas att det duger i alla fall. Fett bra dag, förutom hakan. Ja, förutom hakan, det är inte så bra. Och sen shoutout till Marcus, jävligt bra double. Ja, fett. Roligt att köra sesh med dem på Jump Crewet liksom. Hoppas att ni vill se mer utav det, för det vill vi se mer utav. Vi vill vara med. Ja, vi vill vara med när de kör, och de vill vara med när vi kör. Hoppas att ni gillar idag. Video. Om ni gjort det så trycker ni på gilla-knappen. Om ni inte gjort det så trycker ni inte på gilla-knappen. Tryck på subscribe-knappen. Och ringning-bellen. Det finns bara en sak kvar att säga, eller hur? Yep. Ses i nästa video! Wow!